Nu rullar det. Okej, häller ni. Nu får vi filma här. Det är de här. Ja, när den där är i vägen. Kolla. Nu funkar det bra. Nej, hörni, nu måste jag gå in på internetbanken och räkna alla mina pengar. Jag har inte tid just det här. Räkna pengar. Ja. Jag fick till BRF-en sen. Kjellberg! Ta en bild och sätta den i entrén.